Frukost, frukost, frukosttime, gröt och äggröra gris. God morgon mina älsklingar och välkommen till en ny video på min kanal. Så, gröten, det är havregryn, mandlar, jordnötter och jordnötssmör. Jag bara gjorde det i mikron. Äggröran, det är ägg, dijonsenap, majonnäs och vitlökssalt som jag ska röra runt. Jag ska gå och handla idag. Egentligen så behöver jag inte det, för jag har ris och så har jag matrester, falafel, kött och... Jag behöver frukt dock. Så jag ska gå till den här lokala matbutiken som heter Seatown. När jag nämnde det till mina kollegor, de bara, det är en billigare matbutik som har lite mera så här, blandad mat. Så jag är glad över det. Nu har jag ju, jag brukar bada på lördagarna, men jag orkar inte. Jag bara, idag måste jag ta det lugnt. Jag har städat morgonen, hela morgonen. Mitt rum lite. Och sen så badrummet som jag och min rumskamrat delar på. Vi turas om att städa det. Så. Jag föredrar, har ju det gjort på morgonen, så är det klart. Vi får se vad den här lilla videon, vad den här dagen har att erbjuda. Och förlåt, ni rättade min svenska, eller en av er har kommenterat flera gånger nu. Det är välkomna till min kanal, inte välkommen till en ny video på min kanal. Så välkomna till en ny video på min kanal. Jag sitter här med fötterna på bordet och kollar på någon skittråkig serie på Netflix, Your Honor, tror jag den heter, något sånt. Men det känns skönt att bara så lugnt och slappt. Lyssna på kyrkklockor. Klockan har slagit 12. Nu sitter jag på min sköna stol och idag är en sån dag som jag helt ärligt inte skulle vilja vara framför kameran på grund av massa, man kan inte se så bra, men min hy bryter ut och jag har liksom rivit upp finnarna på natten och så vaknar upp så är det nyinfekterat och massa skit. Men jag tänkte, fan, jag tvättar ansiktet, jag ska bara låta det vara och... Ja, det är en sån här dålig kyda och så, men så tänkte jag, fan, varför säger vi så? Nu, alltså nu kommer jag kanske vara jobbig och bara prata om såna här ämnen, men jag bara, fan, vadå dålig kyda och dålig hårdag och så? Så vi måste vara snällare mot varandra och ifrågasätta allt vi säger och gör, alltså seriöst. Så sätta oss själva på plats ibland och bara, varför tänker du så? Varför känner du så? För att det kan ändra riktning i ditt liv eller din vardag i en situation och bara, hallå, slå till dig lite och bara vakna upp och bara, säg inte så till dig själv och bara, ja, ifrågasätt allt du gör och tänker och så. Det kan göra ditt liv bättre. Och som sagt, vara snällare mot dig själv. Vi måste vara snälla mot oss själva. Vi ska gå till matbutiken lite senare och handla frukt och lite sånt. Det ser jag fram emot. Den matbutiken som är här, som heter Sea Market tror jag, de tar emot så här, om man är fattig och inte har pengar och sånt, så kan man ta emot så här, kuponger så får man gratis mat och sånt. Så, det är en liten butik som inte finns i så fina områden, fick jag höra. Och så.
Och det betyder ju att de kanske har, eller de har olika delar av kött så på djuret som kanske inte är så fina, alltså som typ lever, hjärta, mage, fötter och sånt där som de säljer i frysdisken eller i färskdisken också. Och det är sånt jag är ute efter, inte fötter dock, för det tycker jag är lite, det går lite jobbigt, men andra delar på djuren som inte är så liksom sånt som de har på Trader Joe's till exempel, då har de bara fina filéer och sånt där. Så jag tror att det här kommer bli bra. Jag ser fram emot att gå dit, och som sagt det är typ bara några minuter härifrån, så det är jätteskönt och bra. Men då, i allmänhet, jag försöker bara koppla av, jag tänker på jobbet, hur det går och så. Det har varit väldigt upp och ner, men alltså det går ändå liksom i rätt riktning, tror jag. Och jag kommer att låta det ta sin tid. Jag har jobbat där nu över 3 månader. Och det finns saker som kan bli bättre, si och så. Men att det går i en bättre riktning, ska jag säga. Man kan inte få liksom bra ändring direkt. Det kan ta sin lilla tid. Men ja, vi får se. Det känns ändå bra just nu. Vi kör på. Jag försöker inte bry mig så mycket om vad andra tycker, tänker och säger och så. Jag försöker lyssna på mig själv, mitt inre och mina människor i mitt liv som vill mig väl och känner mig och så. Inte låta mig distraheras av negativitet. Tips. Distrahera dig inte av negativitet. Är det bara, okej? Okay? Det är sånt vi egentligen vet, men vi måste påminna oss om det. Och bara... Jag ska stretcha lite, men jag ska visa er en bra sak som jag har kollat upp. Som är bra för hållningen och till exempel här. Alltså att vi har telefonen hela tiden, så det är lätt att man hukar sig framåt. Jag ska visa en grej för er som jag har velat testa. Så vi ska testa. Jag var ju tvungen att ta bort klämman. För nu ska, man ska stå mot en... vägg så här och ha hälarna mot väggen och huvudet, man ska titta rakt så här och inte svanka liksom, man ska vara rakt och axlarna ska liksom vara mot väggen, för nu vet vi att vi står upp, och ska man göra så här som en fjäril, bara titta rakt och då får vi liksom en rak hållning, så det här är bra. Testa. Fortfarande här är bara, klockan är snart 14:00. Vi drar till matbutiken nu och ser hur det är. Jag ska inte vara för osocial och gå innan stängning på kvällen. Vi drar nu, mitt på dagen. Oh, det är stort för att vara mig med min lilla sociala fobi alltså. Men vi kör. Jag ska klä på mig lite. Ah, det är så varmt. Och finnarna håller på att mogna i ansiktet. Vi ska inte kläcka dem, spräcka dem. Vi låter dem vara. Jag vet, mamma, om du kollar på det här, du är stolt över mig. Hon säger alltid, låt dem vara, låt dem växa. Alltså, har jag en ögonfrans i ögat, eller? Till min älskade bästa syster, om du ser det här. Jag har fortfarande den kvar jag fick ut av dig. Jag ska hänga den på en kedja och bära den. Jag måste tvätta den också. Man kan tvätta det med typ varmvatten och bikarbonat, tror jag. Och diskmedel. Okej, så. Nycklar. Plånbok. Så har jag den här lilla. Och flyttar också. Sjutton, jag tar med mig. Jag är nervös. Ja, här går vi, herregud. Jag lovar, jag är den enda som blir nervös. Bara för att jag ska till en matbutik runt hörnet. Men det är första gången, alltså mitt hjärta bultar. Jag har så jävla kul att skratta åt mig själv. Men där ser jag matbutiken runt hörnet. Och jag har ingen solkräm, gud. Och här har vi det, sitta. Okej, jag tar vindruvor. Frukt. Ni ser hur mycket färdig. Vi
går vidare här och ser. Bananer måste vi ha. Det var så kul, jag träffade en av mina rumskamrater när jag gick in här, så vi hälsade. Så mycket kött. De har lever. Jag dör, de har kycklinghjärta. Yoghurten är dyrare här, så den köper jag på Trader Joe's. Men det är ändå bra att veta. Kolla så mycket flingor alltså. Och det är uppe och nere. Jag är så glad att jag hittat kycklinghjärta. Massa kakor och färdiggrillad kyckling. Och så mycket bröd här. Wow. Okej, så mission complete. Jag är så glad att de hade kycklinghjärta, så jag måste skynda mig hem. Och vi ska laga det. Och jag köpte massa kryddor och sånt, jag ska visa. Ja, det gick bra. Så här ser det ut i ett vanligt område här i USA. Det här är medelklass då. Det är inte så tungt, tack och lov, men nu vet jag vad som är prisvärdare att köpa här, och sen så vet jag att jag kan handla andra grejer som är billigare på Trader Joe's nära mitt jobb. Så kan jag bara ta tunnelbanan hem, så det är inte så farligt. Hallå. Nu är jag typ hemma här runt hörnet. Tada! Här är allt jag köpte. Så ni kan se, väldigt bra pris, det är alltid billigt med kycklinghjärta och massa kryddor. Så, och det gick på $37, jag vet. Det här ska jag ställa i kylen och det här ska jag frysa in och det här ska jag slänga. Just nu spelar Chelsea, men det är en vänskapsmatch, Arsenal och Manchester United senare. Den ska jag kolla på. Jag har fläkten på här i bakgrunden, men så riktigt ris idag. Jag vill inte ursäkta mig, för det här är liksom visa en liten ofiltrerad bit i livet, men ja. Ska ta en kall dusch på kvällen. Och jag tror inte ens att jag pallar laga mat idag. Så jag ska äta mer av de där matresterna som jag blev bjuden på. Med rumskamrata, köttkakor, falafel och ris. Och så har jag rödbetor och så har jag lite baklava kvar och frukt. Så imorgon ska vi laga kycklinghjärta till det. Preppa matlådor, jag har tonfisk också, jag ska göra ris, gröna ärtor. Kommer slänga ihop något. Jag har saknat kryddor. Alltså jag är så glad att jag köpte kryddor. Gud, jag har saknat gurkmeja, paprika, vitlök, allt sånt. Så det köpte jag mycket utav. För jag kommer ju vara här. Jag har ju ett års kontrakt. Så får köpa sånt där som jag behöver. Och jag vill bara säga. Alltså kycklinghjärtat och tonfisk är två olika maträtter som jag ska laga. Jag vill bara säga. Det här är riktigt jävla latis potatisdag. Men det var så skönt att bara slappa och så. Klockan är 17:11. Ska äta middag någon timme eller så. När köket är ledigt i någon annan där nu. Men ja, jag är stolt över mig själv. Jag gick till matbutiken och tar det. Det är typ 2-3 minuters gång någonstans, så nu vet jag i alla fall vad de har och så utbudet där. Jag filmade, ni såg ju lite där. Just det, jag har fått min lön från den här kanalen för några dagar sedan. Jag har inte berättat det än. Men vi fick in $163 och det är från föregående månad, så det är några slantar i alla fall. Men det bra är att det går uppåt, så
den här månaden har redan passerat förra månaden. Jag tror att det är över $200 någonting. Så det är ju bra att det går i rätt riktning. Men jag tycker om att göra det här, så kom bara fortsätta kämpa och så. Ladda upp. Så att nya människor som är här också, så jag uppskattar det jättemycket. Och sådär. Men nu ska jag bara slappa lite mer, så vi ses. Jag ska käka. Jag vill bara tillägga en sak, för gud, jag vet inte om jag lät lite otacksam. Jag bara $163, så det är fortfarande extra pengar som jag tjänat. Och min kanal är ju fortfarande ganska så liten. Den är liten. Och det är ju tack vare er som har tjänat ihop de pengarna. Så jag menar inte så, om ni förstår. Alltså jag är superglad och tacksam. Och ja, alltså massa kärlek till alla er som supportar och så. Och jag vill bara fortsätta ladda upp och bygga upp den här kanalen. Och sprida någonting bra. Ja. Så. Då var det jag ville lägga till. Nu ska jag fortsätta göra typ ingenting och bara chilla. Jam. Kolla på fotboll.